Då är det öldags igen på Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från Paranormal Brewing Company. Det här är deras Space Junk. Och det är en triple fruited goose with yuzu, calamansi. Yuzu, det är en form av mandarin, grapefrukt. Det ser ut som en mandarin. Och calamansi, det är också någon form av citrusfrukt. Väldigt små. Ser också ut som en liten mandarin. Passionsfrukt, lemon. Och så har de vanlig lime. Och vanlig lemon, mango, Indian koriander och sea salt. Okej, Indian koriander, det är väl fan vanlig koriander. Eller har de importerat den från Indien? Fan vet jag. 4,7% kommer den här in på. Kostar 39,90. Bäst före 23/11/2022. Snygg front. Ser ut som en rymdgubbe i rymddräkt uppe i rymden. Små burkar. Paranormal Brewing Company kommer från Göteborg. Göteborg. Det är någon som gör bäst öl idag. Skumkronan håller på att försvinna fort här. Försöker få med mig allt som är i botten här. Det verkar vara en del. Så allting följer med. Okej. Sådan ser den ut. Väldigt gul-orange färg. Ser ut som en apelsinjuice. Ingen skumkrona alls. Små bubblor, mycket kolsyra, medelstora bubblor, stora bubblor. Doftar. Okej, okay. Doftar multivitamin. Alltså inte så nice. Doftar lite kemikaliskt av mandarin. Clementin, lite grapefrukt, passionsfrukt, kanske är någon koriander där också. Det här doftar ju som medicin. Mycket citrus överlag. Vi dyker in direkt. Skål. Syrlig, sur. Ja, det finns salt. Som sagt, mycket apelsin eller mandarin. Sura citrusfrukter, lime, citron. Det är nice, det är gott. Men grejen är att jag kan käka vanlig citron. Alltså bara pressa den och dricka den. Så det är någon kemisk smak i den här som jag stör mig lite på. Faktiskt. Lättdrucken. Smakar mandarin, apelsin och allt det där. Alla citrusfrukterna är här. Helt okej. Okay. Medelfyllig. Lätt till medelfyllig med tanke på att det är låg procenthalt. Ganska bra fruktighet men ändå inte så här jättehögt. Fermenterad smak. Ja. Den är helt okej, okay, men den är helt okej. Okay. Jag tycker inte att den är så här den bästa gosen. Men det går att dricka. Smakar som medicin. Men smakerna passar inte riktigt mig. De passar inte riktigt mig. Så därför kan inte jag ge den här mer än en trea. Den får 3 av 5. Passar säkert andra där ute som gillar den här smaken. Smakkombinationen. Men för mig är den alldeles för
citrusig, men mer lite kemikalisk citrusig. Ja, jag ska i alla fall dricka upp den. Valt för mig. 3 utav 5. Svagt välgodkänt eller starkt godkänt. Allt för mig. Tack för att du tittade. Skål.